Och löka i salladen också. Gymmet de har nu är ändå okej. Det är inte så det där. Smart! Tack Gerd! Ingen sagt till mig för. Nu har sån här Subway nu. Vad har ni för nugget? Mörk. Gärna någonstans där det inte är mörkhåll. Och kanske det, kanske. Och säkert en hel. Eller två. Ska inte ha två? Två ska jag ha. Ja, absolut. Man kan ju inte köpa halv när man kan köpa hel. Ja. Smaskens. Hur länge har du varit här då? I efter Norrland? Fan vet jag. Kommer förra veckan. Har du varit här förut? Min kusin då, de bjöd hit med. Tänk att det kan vara smart att komma till en annan stad. Hur känns det att vara här då? Nej, inte så jävla smart alltså. Mark. Ja, så alla grönsaker på min del. Ja, hallå! Sluta nu vara sån. Nej, jag salladgurkan. Två stycken. Vem var det? Två mackor. Ska man dricka till dem? Gärna cola. Jag bad för mil. Får man en sån läcker kåpa till också? Ja, gärna cola och så kåpa. 124. Ja. Ja, känner det. Vilka kakor vill du ha? 8, 1, 3, 4. Det är okej. Vilka kakor? Och någon som med choklad i. Jag tar till båda. Nej, just det. Det blir kökigt av. Vill du ha dricka till? Nu kom Kurtan bli nöjd.